Sinatra tog kanske världshistoriens kortaste pension. Det var någonstans någon gång mellan 1973 och i början av 1974. Och just den här Angel Eyes avslutade hans sista konsert där han trodde att han skulle lämna scenen för gott. Och just att han avslutade med den sista frasen. Excuse me while I disappear, som bara försvann. Sen kom han tillbaks! 11 månader senare, starkare än någonsin. Och sen efter det så körde han ungefär 1000 konserter. Men det var en väldigt vacker sorti om han hade hållit vad han lovat. Det finns olika ställen här i världen som man verkligen vill göra intryck på. Funkar det så funkar det överallt. Hässleholm är ett sånt ställe. Och så finns det en här stan som är ganska känd runt om i världen. Är ni med? Today, I want to be a part of it. Hässleholm, Hässleholm. These little towns, they're melting away. I'll make a brand new start of it. Tacka Niklas.
Niklas för helt fantastiskt konsert. Det var jätteroligt att ha dig här. Verkligen. Jätteroligt att samarbeta med dig. Den här halva terminen är det ju. Ja, det är det. Jätteroligt. Tack så mycket. Och det måste ju gå till vår egen Nancy. Till den också. Jag hoppas att ni har haft lika roligt, minst. Ja. Vi hoppas att ni väldigt gärna vill komma tillbaka. Vår nästa konsert här i Röda Salongen är vår nyårskonsert den 29 december. Biljetterna har redan börjat säljas dit. Då kommer det att vara lite vanlig nyårsfeeling, pompa och ståt, de här som man förväntar sig. Men vi kommer också försöka skoja till det lite, det brukar vi göra, eller hur? Yeah. Yeah. Och så har vi två sångsolister den gången. Vet inte om jag har sett det i programmet redan. Alice och Eden Alm. För kända eller för lokala förmågor härifrån Hästeholm, som vi under hösten har kunnat se på TV i Idol. Det ska bli jätteroligt att samarbeta med dem också. Om ni vill veta mer om våra kommande spelningar så följ oss gärna på Facebook. Där kommer information om alla spelningar. Där kan ni dessutom, om ni vill, skriva en liten recension på den här konserten. I vilket fall som helst, Niklas Gabrielsson. Visst var han fantastisk?